framförallt frågan om att vi som vuxna kan inte ta för givet att barn och ungdomar inte påverkas av normer och stereotyper. Och det är till, väldigt, till vi talar om. Det handlar om, i specifikt, vi kan prata om hur man målar upp afrosvenskar eller afrikaner i viss typ av barnlitteratur, hur man målat upp judar i barnlitteratur rent historiskt. Okej, jag ska bara berätta. Tintin, för de som inte har läst Tintin, vad är Tintin? Tintin är en album, det är en serie, men vi specifikt pratar om Tintin i Kongo, det är den som är diskussionen. Ja. Och det handlar om Tintin egentligen, för det är den diskussionen som handlar om en viss seriefigur. Det handlar om en större fråga. Ja, jag förstår det, men bara för att fatta, Tintin är en serie då som är tecknad på 20-30-talet. Ända fram till 40-50-talet. Men återigen, det är inte kopplat till en serie, det är kopplat till att vi som vuxna, det är en viktig fråga. Vi som vuxna kan passera alla berättelser i olika kontext. Därför kan allt finnas till hands för oss. Så jag kan läsa Mussolinis bok utan att bli fascister, för vi kanske inte ser det att berätta. Var kommer den ideologin ifrån? Men vi skulle aldrig få för oss att ta Hitlers Mein Kampf och göra det till en barnlitteratur eller Mussolinis bok. Och det är det jag menar, att vi som vuxna kan placera saker i kontexter, därför kan allt finnas till hands. Men vi som vuxna kan inte ta för givet att barn... Men vad var det då i Tintin som du tyckte att barn vuxen öga med sig på? Jag tror, alltså Tintin, om du tittar på Tintin i Kongo, sätter man porträtterar afrikaner, kongoleser som mindre kunniga. Och sen ska en 8-9-årig bara liksom se de här stereotyperna utan någon som helst placering i kontext. Det påverkar barn i det. Detsamma, alltså vi skulle aldrig få för oss att återintroducera antisemitisk barnlitteratur som fanns under 40-50-talet. Men det känns ibland som att vår acceptans när det gäller viss typ av... Alla har liksom bosatt sig på taket. ...är större än andra. Jag tycker att all rasism och sexism och diskriminering bör bekämpas. Och att vi specifikt måste prata om hur vi kan arbeta med metoder kopplat till barn och unga. Du hamnade ju då mitt i mediedrivet. Hur var det då? Under några dagar där så var det ju första sidostoff i alla tidningar. Det var tufft. Men det, återigen, det var tufft, men det var liksom en fråga som jag tror är väldigt viktigt. Jag tror att i efterhand så har det väckt massa diskussioner. Jag hela tiden brukar säga att det är väldigt viktigt att vi förstår och ger tolkningsföreträde för dem som kanske är för olika miljöskrifter och som har upplevt det var en, olika nordiska har fördärvat deras barnsliv. Jag minns när jag pratade med mina afrosvenska vänner eller mina ramska vänner eller mina muslimska vänner eller mina kvinnliga vänner, alla har sagt som har en dotter jag skulle in i leksaksaffären, jag går in till tjejavdelningen, alla kläder var rosa och det enda vi skulle leka med var dammsugare och köksredskap, och det är barnen inte så att det är de muslimer som har baserat de här leksakerna där, utan detta finns i västerländska leksaksbutiker. Det handlar om normer och hur dessa normer påverkar oss, och vi måste kunna prata om det. Vad blev slutet, var hamnade Tintin-böckerna här då på Kulturhuset sen? Men du försöker återigen prata om det, de finns kvar där, de har alltid funnits där. Det var 5 meter från hela tiden. Men flyttades de tillbaka de 5 meterna eller? Ja, det gjorde ju liksom, för det blev ju värsta, vad ska man säga, drevet. Vad tycker du om det då? Alltså jag tycker att det är väldigt viktigt att vi diskuterar frågor hur normer och struktur. Men du menar kultur, vi fick förloffen för den här kritiken. Varenda bibliotek jobbar med urvalsprincipen. Om du kollar på barnbibliotek, det är inte så att alla böcker finns till hands där. Varenda bibliotek jobbar med urvalsprincipen. Det var sättet man vinklade den här frågan i debatten som gjorde att det blev sådana storm. För om du går till varenda barnbibliotek så jobbar de med urvalsprincipen varje dag. Men jag frågar dig, tycker du att Kulturhuset borde ha haft större courage? Jag tycker att framförallt det är väldigt viktigt att vi diskuterar frågan. Och civilkurat behöver vi alla. Jag tycker det är problematiskt när även vissa politiker går att uttala sig utan att veta vad som egentligen har hänt och att alla vill vinna billiga politiska poäng. Eller poäng i allmänhet. Istället för att man ska resonera. Jag tycker jag är väldigt svår för sensationsjournalistiken som bagatelliserar frågor som berör många. Jag tycker det är viktigt att vi står upp för exempelvis den, många av de frågor som afrosvenskarna eller liksom många andra minoritetsgrupper vill lyfta. Jag tycker det är väldigt viktigt att vi försöker skapa förståelse. Om jag exempelvis inte är afrosvensk, jag bör ge tolkningsföreträde till en afrosvensk ifall den personen upplever att något är afrofobiskt. Detsamma gäller om en kvinna uppfattar något är sexistiskt. Jag som man kan inte säga nej, du är lättkränkt, utan tolkningsföreträde bör alltid finnas hos den individen som påverkas av normen. Okej, Behrang Niri är gäst här i P4 idag, denna onsdag den 3 juli från Almedalen i Visby.